461 en bil som släpper ut 120 gram. Står det här. 120 gram koldioxid, CO2, per kilometer, eller mindre, klassas som en miljöbil. Jaha. Hur stort blir utsläppet i kilogram om man kör 1500 mil? Mil. Med en sådan bil. Så om vi omvandlar den här till kilometer då, därför vi har kilometer där. Så vi har 15 000 kilometer. Förlåt för det. Okej, och sedan vi har den här kilogram där. Så vi måste, vi har gram där, vi måste omvandla den till kilogram. Så har vi 120 dividerat med 1000 kilogram, så har vi, det är 120 gram då. Så har vi 0,12 kilogram. Så har vi 15 000 nu. Kilometer. Multiplicerar med 0,12 kilogram. Så har vi, kan använda min miniräknare den här gången, 15 000. Multiplicerar med 0,12. Så har vi 18 000. Det är 1800 kilogram CO2. Koldioxid. Släpper man. Det var väldigt många. Många kilo släpper man. Eller mycket koldioxid släpper man ut. När man kör 1500 mil. Och det, de flesta i Sverige kör ju 1500 mil per år. Och det är 18 000 kilogram koldioxid. Det här är för miljöbilar. Tänk på dem som inte. Som jag här. Men jag kör inte lika mycket som den där. Jag kör kanske bara 1000. Men ändå. Det är jättemycket om man räknar så här.